acid brain crackers. Oh yeah. Bass in the place, Hamburg. Mina damer och herrar, bland dessa har vi vinnare. Fram i ljuset. Motiveringen till årets målvakt, Volvo Rangers 2009, lider. Årets målvakt har utvecklats enormt i sitt spel med både händerna och fötterna säsongen 2009. Valet känns lika säkert som personen varit mellan stolparna under fotbollssäsongen. Vinnare till årets målvakt 2009 är... Marcelo! Målvakt 2009, Marcelo. Ja, jag är helt mållös. Alltså. Hittar inga ord. Men jag vill tacka ett bra år till mitt lag. Både i A-laget och juniorerna. Och jag hoppas det blir en bättre säsong den här. Kanske kommer upp en serie. Och såklart vill jag tacka min familj, mina vänner, lag, tränarna, Edis. Ja, jag hittar inga ord. Men tack. Tack för att det finns bara en vinnare. Men de andra har kämpat superbra dem också. De andra de får ett varsitt diplom. Men det är inte fy skam det heller, eller hur? Yeah.
har kämpat jättebra. Tack Peter. Där har vi det. Straffsparken. Det var bara tre straffar, så att Marcelo kunde ge en fördel om han är med den här straffet. Sista straffen skulle läggas av Tommy. Det hänger på dig, Tommy. Gör i mål så blir det tredje platsen. Nice.